Nej! Fan i helvete, det är jävla sjukt också. Jag hatar det här spelet. Nu är jag fucking femma. Åtta. Nej, du hade inget, eller hur? Du bara åkte gatt mig. Turn on the power. And you're set for hours of pure pleasure. Yes. Here is the ultimate in television. Hejsan och välkomna till spelslagsmålet 2019. Idag ska vi spela Team Sonic Racing. Uppföljaren till Sonic Team Racing. Ja, jag vet inte vad andra hette, men det hette något sånt. Där är Robotnik. Eller Sonic Eggman, R var ju det första racingspelet. Ja, det var inte så bra. Ja, det var till Saturn. Ja, stämmer till mig. Du kan din historia. Ja. Var står vi i ställningarna? Ska vi kolla upp här? Mm. Jag heter Christian. Förlåt, det börjar bli så jävla chummy här direkt. Ja, verkligen. Just det. Förlåt, jag heter David. Jag sitter tillsammans med Christian. Hej. Timmy. Hejsan. Cornelius. Hej. Idag ska jag spela Team Sonic Racing. Jag drar ställningarna här. Ja, ja, gör det. Cornelius, fjärde plats, 40 poäng. Jag ligger på tredje plats, 43 poäng. 46 poäng menar jag. Jag har spruckit en skärm, det är väldigt svårt att se. David ligger på andra plats med 49 poäng. Och Christian leder med 56 poäng. Nice. Yes. 10 poäng över mig. Tryck på start för att joina, vet jag. Vad känner ni? Någon specifik kör inte jättesvårt. Ta en mittenbana. Nej, men vi kan väl ta första så vi lär oss. Så vi kan komma och känna lite på ja. Det, eller? Ja, okej. Okay. Okay. Ja, ja. Så vi kör två Grand Prix. Nej, eller, vi kör ett Grand Prix, men vi kör första. Okay, så eller så gör vi andra. Den ser cool ut. Pinball ja, Highway låter roligt. Det är Pinball Highway som är på den här. Ja, okej, okay. Den... vi tar den. Men det är ju roligt om det är lite mer en platt. Ja, precis. Banan. Första Grand Prix som brukar alltid vara lite väl basic. Mm. Kan man välja bil också på något sätt eller? Oj, man kan vara. Det känns som en knuckles. Varför blir jag chaos? Jag är ju. Jag är trea. Jag hamnar kanske. Jag vill vara Blaze. alltså det är ju en jättefördröjning på allting. Jag är ju längst upp till vänster. Men jag ser inte ut som den. Jag väljer knuckles här nu. Jag ser inte ut som Knuckles. Nej, det gör du faktiskt inte. Det står ju Chao, eller Knuckles. Nej, jag tar och spelar som Chao. Jag spelar som Blaze. Ja, jag spelar väl Amy då. Men testa att välja Knuckles och se om du får Knuckles. Okej, Knuckles. Okay. Kommer jag vara nere i det hörnet nu? jag kommer vara nere i ditt hörn. Okej. Okay. Jag kommer vara där. Ja, alla sitter fel. Ja, ja, nice. Alla har det jobbigt. Ja, speciellt ni i mitten. Jag har inte gjort. Vi kan rotera platserna. Ja, vi kan. Varje avsnitt. Vet någon hur man styr? Eller styr vet jag ju, men jag menar gasar. Jag misstänker gas, broms. Mm. Styrs. Mm. Det är väl Mario-kontrollen. Nej, right. Köper det. Brukar man inte gasa bakknappen då? Kanske. Let's find out. Nu gör Knuckles. Det verkar vara... Jaha, det var till starten. Ja, jag tror det är skjutknappen. Ja. Förlåt, laggar det här spelet? Det känns så... Wow, wow, ja. Wow. Jag inte. Vilken cool bana. Boostar vi eller något? Ja, jag undrar också det. Vad använder ni för knappar, grabbar? Jag vet inte. Basar bara. Ja. Ah, jag åkte av bana. Åkte in i wow, banan. Wow, jättebra. Dude. Hur skjuter jag? Ja, tror jag. Ursäkta. Ah, wow, vad fan wow. Var det? Jag sköt någon. Det var mig kanske då. Jaha, jag har också skott. Christian, kan du chocka på det eller? Vad fan, ligger jag på elfte plats eller? Äsch då. Vad gör jag riktigt? Jag vet inte riktigt var banan går. Mr. Krabba. Fan. Ah, du tacklade ju. Jävlar. Wow, wow, wow. Alla fastnade i en lektion. Ja. Och inte Christian och... Nej, får ni lägga av?
Oj, men hur fan kan den här tjocka fiskesnubben åka förbi mig? Fiskesnubbe? Men vad fan? Underskatta inte fiskesnubbar. Nej, men vad... Men vad fan var det? Oh, nej, jag åkte in i något. Jag trodde det var något bra. Skadda då? Vad tror ni ringarna är bra för? Vad är mynten bra för i Mario Kart? Jag tappar ringarna. Jag kanske blir lite snabbare. Ja, okej. Kanske. Ja, men alltså, jag får inga sådana där grejer. Nej. Ah, jag får en boost, åker in i någon så studs, stannar jag. Men jag använder jag någonting biten. Knäppt. Ja, ja, ja. Den har man hört. Vem är Sonic? Jag är Sonic. Oj, där kom Guld Sonic förbi eller någonting. Ja, just det. Super Sonic menar du? Ah! Ja, men vad fan. Ah, oj. Vad snabbt man kom tillbaka. Ja, verkligen. Inte som de andra grejerna. Nej! Era as! Det var jag. Ditt as! Era as. Dra alla över en kam. Ja, det är alltid. Vad är jag för något nu då? Jag har inte visst ut det här med de här... Men Big the fucking cat! Alltså, hur kunde du komma så fort? Men han låg etta jättelänge. Vad blev men ens? Fan? Kattjävel! Ja. Inte nog att man förstörde hela Sonic. Han gjorde också om mig. Ja. Fortsätter förstöra Sonic. Ja, men yes! Jag kom före kattjävel. Den kom samtidigt. Oj. Oj, verkligen. Ja, var det du som sköt det där i slutet, Cornelius? Jag gjorde något i slutet, vet jag. Men jag tittade ju vad. Vad fan vann Christian? Ja, såklart. Usch. Tycker du continue då, eller? Jag har gjort en massa gånger. Jag vet inte om jag fortsätter. Alla kan man tycka. Ja, next race. Jag ska bara restarta. Vad tycker ni? Lite roligt är det väl? Ja. Det var svårt att se så långt bort på skärmen. Ja, jag tror vi behöver en större tv igen. Ja. Ja. Sen vi gjorde sönder den andra. Ja. Ja. Och flytta upp i det här lilla rummet. Mm. Det var straffet. Mm. Mm-hmm. Ja. Det är ett väldigt tungt spel. Ja, verkligen. Ja, det tar sin tid. Men det var en cool bana, måste jag säga. Ja, men jag tyckte det kändes som det flöt inte så bra i början. Mm. Jag vet inte. Den laggar ju då. Eller dålig framerate. Så jag bara klagomål på klagomål. Men jag säger bara vad jag ser. Oj. Nej, vilken dålig start. Verkligen. Gumman. Yeah! Det finns olika banor där ju. Wow, vilket hopp. Okej, jag landar emellan. Dude. Vem är Sonic? David. Fan. I'm sorry. Åh, oh, fan. Alltså, det här är min bana. Jag känner det verkligen. Ja, jag känner också det. Fast oj. Ingenting träffar mig i ryggen. Det flyger så mycket skit bakom. Vad händer här verkligen? Än så länge har jag åkt på Vad är det här för jävla bläckfisk? Det är ju typ Rainbow Road, fast Sonic's Road. Rainbow Road. Squid Road. Jag ser typ inte vart den här banan går riktigt. Jag vet inte att jag ska åka av, jag vet inte vad som banan. Jag håller med er två. Är det här banan? Fan, Christian! Det var bana. Ja, du har två olika banor bredvid varandra ju. Det är väldigt mycket så här avstickningsvägar. Mm. Klantigt. Vad är det här för något? Det var en vägg. Okej. Okay. Klantigt. Ja, det var det faktiskt. Oj, det var en vägg. På sidan där ju. Mm. Ja, det är slime här också. Åk inte på slime, grabbar. Okay. Ja, men vad fan? Man åker runt i ring här på något sätt. Ja, det är lite som... Coolt. Vad heter det? Det coola Nintendo-spelet. Mario Kart. Ja, Mario Kart. Nej, Force One. F-Zero. F-Zero. F-Zero One. Force One och så övriga. Ja. A Star Wars Story. Ja, börjar inte ens. Det här var en märklig bana. Jaha, väldigt fast märklig. Cool, jag är stolt. Är du stolt? Jag är väl seger. Jag är väl seger. Kul. Jag är stolt över Knuckles. Kan man köra upp där eller? Kanske man kan. Jag ska för det här hjulet. Nej, du sa det. Au! Ja, jo, jo. Tack. Okej, bläckfiskväg. Fan, jag tar samma väg här till. Kanske borde testa mina... Jag tar den här vägen. Det är samma väg det här. Okej, det bara ser ut som att det är någon delning i mitten. Oh, dude.
Oh, det var nära. Alltså folk åker ju kapp mig utan att jag gör något. Finns det någon extra knapp man kan hålla in eller? Nej, det var inte här förut. Nej, det var lite dynamiska barn. Nej, vad taskigt. Jag sköt bakom mig, tror jag. Är det du som ligger rätta? Tror jag. Oj. Hur fan kan det ligga så bra? Vad gör du? Jag har gjort något. Men sluta. Jag kör bara fram. Men det är ju någon jävla kant här, för i helvete. Så. Nej, ja. Kanten. Inte hört av sådana här. Nej. Nej. Jag har inte det. Alltså jag tror jag valde fel karaktär. Den här är jättelångsam. Vad är min med? Jag var långsam. Sonic är också ganska långsam. Ja, det har han känt för. De säger ju till varandra också hela tiden, men jag kan inte riktigt läsa vad det står. Nej. Watch out, sa någon till mig förut. Fuck. Irid Knuckles, sa alltså Robotnik. Taskigt. Oj fan, jag ligger trea igen nu. Wow, där kom en missil. Vad helvete. Men vad fan. Det är ju asmycket skit här. Ah, tappa allt. Kan man. Nej men jag du. Jag åker på så mycket stryk hela tiden. Ditt svin. Jag åker alla i kapp med en i fucking naturlig hastighet. Ja oh, men så åker jag in i enda blå klåsen. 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 Ja, klossen. Ja, kan man låsa hon. Här, den här fattar jag inte alltså. Nu är jag på fucking rätt bana igen. Oj, jag blev grön. Ja, jag åkte upp och ner. Det här är osynlig, tror jag. Oh my god. Oh my fucking god. Oh, nej, sluta åka kapp mig då idag. Du hade inget, eller hur? Du bara åkte kapp mig. Går du att volta med bilarna sådär? Är det något jag borde göra? Oh, ja, jag tror det. Hur gör man det då? Jag vet inte. Det kan vara värt att testa. Det gjorde du ju, precis. Säkert med spakarna kanske, ja. När man är uppsen. Högerspaken kanske. Ja, men kan jag få se hur jag lägger till? Svara det på din fråga. Lite spännande. Jag tror inte jag lägger bra till. Nej. Nej, jag känner också det. Att jag gör det då. Alla känner att Timmy ligger väldigt dåligt till. Men jag kom trea den här gången. Ja, men då så. Ja. Det är ju bra. Var kom du sist? Sist. Oh, nej, det gjorde jag inte. Sista av oss fyra åtminstone. Gud, vilka laddningstider. Jävlar. Och Pinball Highway. Och nice. Undrar om det är från Sonic Pinball. Det är min bana. Highway. Nej, vad syn jag blev på. En låt. Sonic. Ja. Åh, nej. Och dubbelbonus. Man kan åka in här också. Det här banan ser jättekul ut. Ja. Man får sluta fuskkolla. Det här ser askul ut, det här spelet. Det ser väldigt kul ut. Det är inte kul. Jag ser bara väldigt kul. Jag ska bara tycker det är kul. Faktiskt, jag ser ganska bara väldigt dåligt. Jag jag körde in en vägg direkt. Jag tycker så. Vem fan sprängde där i början? Jag hade någon fucking dynamit. Jaha. Fråga inte mig. Men det måste ju vara kanske beroende på hur många ringar man har. Oh, jävlar, som man åker kanske lite olika snabbt. Jaha, okej, okay, är det så? Så sitter du på dina teorier och använder dem? Ja, men varför skulle du inte köra in i ringar? Väl? De är ju hinder. Så här, nej, jag vet inte. Jävlar, jag ser ingenting. Wow! Jag tycker man åka här... i mitten här också? Nej, det kan man inte. Oh jävlar, vilken douche! Fick både mig och Timmy. Och mig. Och Cornelius. Ja. Och Tim. Jag försöker bygga det kan vara som en bana och inte bana längre. Nej, jag åker in i hinder konstant. Fan. Men kan du oj, det var få lite fart igen idag alltså, kanske? Är det bläckfiskar man får som så här superkrafter? För jag tycker de är väldigt otydliga vad de gör. Ja, verkligen. Ja. Tog det men jag tror jag ska skjuta saker och så bara jag åker iväg jättefort. Ja. Nu trodde jag att jag sköt något på Christian. Eller ja, men jag hade... Men vad fan! Jag hade skydd. Du hade skydd? Ja. Jag har inte skydd. Fattar ni väl? Ta inte alla ringar. Dela med dig. Åh, vem sköt mig? Och Sonic ligger 12. Ja, alltså... Jag ser inte så mycket hinder framför mig. Det är väldigt många på den här banan. Nej. Ja, kan man inte säga. Oj...
Det enda jag vet i alla fall att man vill inte åka i mitten. Nej, vad taskigt. Jag hade så sjukt många ringar. Hur fan kom du ikapp mig, David? Boost. Var det du som hade ikapp mig, Collins? Någon kommer jag absolut ikapp. Ja, smidigt. Jag bara kör in den där blåa klossen. Oj, det går att drifta också. Ja. Vilken knapp är det? Det enda jag har lärt mig. Broms. Ja. Ja, det är fan sant. Sa jag broms eller på raksträckan. Oh. Yeah! Men vad fan? Vad hade du något på dig? Jag slängde fram den. Jaha. Alltså. Hur fan kom du hit så fort då? Du var ju 12 alldeles nyss. Ja, men jag boostade mig igenom allt. Sjuk. En boost. Du har en stor pinballkula där också. Wow. Ja, den blir överkörd. Han skriker också boost om man använder boost. Skojar du? Nej. Säg men, David, hur kan du åka snabbare än mig? Jag har fler mynt. Nej, det blir jag tävlar mot. Jag boostade precis, jag vet faktiskt inte. Christian, ditt as. Tänk bara att David är tätt bakom dig. Känns som att det borde vara orolig för dig. Kan jag få några ringar någon gång, eller? Jag tycker att du är så snäll. Ja, men jag är det. Hur kunde du fucking Big the Catch höra om mig? Alltså, jag hatar han så jävla mycket. När han väl får upp momentum så är han ju grym. Ja. Nej. Fuck you, bitch. Ja, men jävla Biggs. Åh! Oh. Ja, men vad var det som kom gående över vägen då? Det är en stor pinballkula. Vem är det som sjunger så jag inte ser något? Jag ser fan inget. Nej! Nej, vad dåligt. Det är tråkigt för någon av oss. Ja. Ja, men vad kan fan? Man skjuta allt bakåt eller? Jag vet faktiskt inte. Men sluta. Alltså, jag är jävla musiker. Nej. Jag ser inget. Hej David. Kom igen. Visa mig the money. Kött om med det här jävla idiot. Åh, nej. Fan i helvete. Du jävla sjukt också. Amen. Fan också. Han är fan 4. Ligga när ja. Gå hem. Nej. Ja, nu kollar inte jag ens. Yes. Det går så långsamt för mig just nu. Ja, det går väldigt långsamt. Jag är så sjukt rädd att jag kommer ikapp mig idag. Det känns inte alls bra. Nej, jag är inte så jävla nära dig tror jag. Käft, Big the Cat. Skämt i skogen. Nej! Men vad fan var det där för robot? Nej! Yes! Fin, David! Fy fan! Jag var förbi honom precis innan. Var det någon som sprängde mig precis framför våningen? Det var inte jag som sprängde dig, var det inte. Det var bara jag som körde om dig faktiskt. Den är så taskig. Ja. Fan. Alltså, den jävla puttekulan där. Jag låg typ 11. Mm. Och fick missiler skjutet på mig hela tiden. Men personen bakom körde aldrig om utan bara fortsatte skjuta mig. Han gillade att ha något emot just dig. Ja. Okej. Okay. Ja, jag ligger sist. Du är bättre än Amy. Var det här bara 2? Nej, det är inte. Tre. Men bara kvar alltså. Jag tror det. Ja, final race. Och det är nog bra för jag tror min telefon eller kontroll får slut på batterier här. Ja. Oj. Finsamt. Läskigt. Mm. Den banan tyckte jag var väldigt rolig ändå. Alltså det var lite svårt att se på de här små rutorna kanske, men ja. Men kul. Mm. Mm. Jag håller med. Jag får lösa det på något sätt. Typ några med tv-apparater. Några större tv-apparater minst då. Oh, nej. Tryck förbi. Eller bara trycker för ner. Nej. Jag har aldrig fått en boost. Nej, inte jag heller.
Går det ens? Jag vet inte. Jag tror inte det. Lägg av. Hallå. Jag hjälpte dig att putta ut dig i bostad. Putta ut dig inte. I bostad. Men det kan få en, eller? En sak som jag gillar med det här spelet är att grejerna man får, att de dyker upp väldigt fort igen. Alltså om någon åker på en sån framför den, ja, så finns det en chans att man själv fan får. Fan, vart ska man? Jag tycker aldrig jag får någon sån. Men i Mario Kart till exempel, då är det ju kört om man tar den framför den. Ja. Då får man ju ingen. Men här tar man ju också två stycken varje gång man tar den, känns det som. De täta. Nu känns det som jag sprängde mig själv. Ja, hej då. Men vadå? Inga minst till pappa Cornelius. Vad fan gör jag nu? Oj, jag har åkt ut i lava. Ja, jag ser för det här taget också. Hågar tillbaka, där. Oh, big the cat, fuck you. Vad händer om man åker ut i lava då? Du saktar ner. Jag stinker. Men vadå, kan jag inte plocka några grejer när jag spökar? Det såg ut som ett isberg först. Det var inget isberg. Det var bara illusion av isberg. Wop, wop, lava. Wop, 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 wop. Nah, la, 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 shalalu. Den banan var ju fan asvår. Verkligen. Jag skulle kunna tro att det är sista banan. Jag är ghost. Nej, då nej, vem där snodde min grejs? Jag vet inte. Men sprängs då, din dumjävel. Oj. Nej, åh. Aggressiv. Fan, jag får aldrig något. Ah, sten, sten, sten. Oh my god. Fan. Så mycket sten är ju. Ah, men hallå. Jag hatar det här spelet. Nu är jag fucking femma. Åtta. Jag det var ett misstag. Vad var det? Det var ett sista misstag. Kan man, kan man inte hoppa? Fan, jag ser ju inte. Alltså man rör sig väldigt fort i så här upp och ner i rangordning. Nej, nej, nej. Ja, verkligen. Ja, försök inte, Christian. hur åkte inte du på den? Vad är vilken? Bomben. Nej, jag som kastade. Var du som kastade? Ja, det var jag då. För meningslöst. Nej. Var det du? Ja. Nej, nu är han här igen. Fuck you, Eggman. Men du, kan du sluta ta alla mina mynt, eller? Jag? Ja. Nej. Okej. Okay. Nej, nej, nej. Nej, jag är utanför allt. Men sluta. Fan, kör i lava helvetet. Mm, same as. Fortfarande. Kan jag rekommendera att åka därifrån? Nej, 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 nej. The fuck? Han satt ner sin armbåge på mig. Jag ser ingenting. Men kan jag få åka i fart? Så vi åkte fucking David ikapp mig. Davan kallas jag. Hallå? Sista gången kallas det honom mig. Fan! Åh, vad hinge! Då tog jag i banan. Vad sköt jag den på det då? Fan, inte mig. Nej! Vad är Timmy? Nej, jag har bara åkt ut från banan. Oh shit, vad hände? Alltså, riktig cat. Nej, jag åkte också ut från banan. Varför åker du så jävla fort då? Du är en katt. Men hallå, ska jag få gå in i banan igen eller? Det har gått så jävla dåligt för mig. Oj då. Ja, det kan man inte säga. Men idag. Nej, vem är det som sjunger nu? Okej, okay, tack för att jag fick stanna där. Det var jättesnällt. Säger den fuck you? Nej! Klassisk Sonic. Men sluta tala om min. Åh, kolla. Jag snurrade. Nej, jag fick ingenting. Tråkigt. Nej, så håller. Nu jag behövde det. Som mest. Ja, jag vann! Fan! Gud, vad nice! Okej, Christian, du får fan inte sexa. Okej, okay. Okay, det här kan... Det här känns inte alls bra. Okej. Okay. Okej. Okay.
Okej. Okay. Vänta nu. Nej. Åh oh, ja. 2 poäng. Oh, oh, oh. P3. Jag vann. Grattis. Ja, grattis David. Kul. Wow. Vilken rush det där var alltså. Ja, verkligen. Vilken plats var ni på då? Jag kom under Timmy med 3 poäng. Nej. Ja, för jag kom först sista rundan. Ja. Vill ni höra ställningen? Ja. Cornelius. 4:e plats, 41 poäng. Ja, 41 poäng. 41 wow. poäng. Grattis. Ja. Jag ligger på 3:e plats, 48 poäng. David, 2:a plats, 51 poäng. Och Christian fortfarande först, 59 poäng. Yes. Känns som att han alltid får poäng också. Ja, det är det som är det värsta. Ja. Ja. All right. Det var kul. Mm. Ja, det var kul. Ja, det var faktiskt roligt. Det var bra spel. Mm. Crazy från dag ett. Ni får gärna gilla den här videon och prenumerera på den här kanalen. Och så ses vi igen nästa vecka med ett annat lika roligt spel. Nu lovar du mycket. Japp. Ja, det har varit väldigt kul. Håller väldigt kul. Det är ju bästa Sonic-spelet vi har spelat i våran tävling hittills. Ja, det tror jag. Ja, definitivt. Ja, det är inte så svårslaget. Sonic. Sonic Shuffles var ju inte en höjdare. Nej. Vi ses då i alla fall. Bye. Hej då. Bye. Jag kollar inte in i kameran. Nej, inte jag heller. Jaha, finns det en kamera? Ja.